Björn. Björn, styr här nu då. Styr här nu. Det rullar. Carina, ja? Hur generad blev du när Björn sjöng en kärlekslåt till dig idag? Ja, jag blev ganska generad. Så jag var tvungen att hålla för kinderna. Du såg ut att vara alldeles chockad. Var det en överraskning? Ja, det var ju verkligen en överraskning. Jag hade hört hur du tisslade och tasslade som någonting. Men jag visste inte vad som var görningen. Så det var ju jätteroligt. Vad tyckte du själv om det då? Vad tycker du om Björn? Jag tycker Björn är helt fantastisk, men jag har mitt på det torra. Och jag tror att du säger det här bara för att det är Björn som just nu är fotograf. Eller hur? Jag och Björn har inte hunnit prata än. Så vi får se. Tack. Tack.